Marcus Benesi där sätter press. Andersson gör mål! Rasmus Andersson gör 10-9 med 4 sekunder kvar! Porsche Tegné kommer glidande på knä. I dalen är det kommit att måla. Skickar ut Nystedt då. Rasmus Andersson. Nystedt Andersson. En gång i mål! Visst är det så. Vi varnade för dem. Och nu tar det bara en och... Ja, oh, ett skott i farten från nästan halva plan som letar sig in. Det är Rasmus Andersson. Rasmus Andersson. Åh, oh, Rasmus Andersson lägger bollen i mål. Han bara lyfter in ganska löst dragskott. Bakom mål tar man in. Andersson, åh, oh, vilket skott av Rasmus Andersson. 7-5. Här kommer läget kanske för Dalen. Och det blir också 7-6 för bortalaget. Här läget för Dalen. Det är mål igen. Det är 9 mål just nu.